Det är vindvinkel på den där. Ja, vi är tvungna att skriva på en sån för att den är så jävla kass annars. Ja, annars blir det ingenting. Nej. Okej, vad sa du nu då? Ja, jag tyckte att det var grymt bra. Ja, härligt. Jag tyckte att det spelade lite kort tid bara, tycker jag. Nästa gång får du fan ta mig lite längre. Va, vad heter de som var bra, sa du? Jag tror det var Wonderband. Fy fan vad bra de var. Fy fan vad bra de var. Wonderband. Okej, okay, så här då. Fy fan vad ni var bra, Wonderband. En gång till. Får man någon profit på detta eller? Fy fan vad de var bra. Så in i helvete. Vad säger du då? Ja, jag kan ju bara hålla med. Det var ju grymt bra.